Vällingbyrodellen, Bergslagsvägen mot Vällingby centrum. En fredagsmorgon den 17 augusti år 2018. Klockan är 07.36. Här har vi Bergslagsvägen mot stan, Bromma. Shell bensinstation. Här rakt fram Grimsta torg. Det är mycket cyklister. Här rakt fram byggs det tillfälliga bostäder för flyktingar längs Bergslagsväg. Lustigt att se att många som cyklar är klädda som riktiga tävlingscyklister. Vardagslivet full fart. Så, nu har det gått några minuter. Vi har sett vardagstrafiken fredag morgon den 17 augusti år 2018. Vällingbrodellen, Bergslagsvägen. Om några år när Västerleden är klar och öppnas så räknar man med att trafiken med alla långtradare och så stora bilar kommer som den här. DB Schenker som har sitt lager liten bit bort här i Spånga, att minska avsevärt.
Där borta har vi ett flygplan som landar på Bromma flygplats. Ja, inspelat 17 augusti 07:42 är klockan. Klart slut.